Oh. Nej, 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 nej! Det dog inte! Tjena, Jon här och jag är tillbaka på ESPN. Det är nummer 9, liten GTA-video. Och jag sa att jag skulle lära upp varje dag, men sorry för att jag inte har gjort det. Men här är då Party, man kanske ser han i bakgrunden. Men han kom helt enkelt hit. Och det tänkte jag inte på när jag spelade in den här videon. Så ja, men som tur är så spelar båda vi in massor av videos nu som vi kommer ladda upp så här, i framtiden. Och jag undrar om ni kommer gilla att, jag har redan liksom bestämt detta tror jag. Jag tror inte ni kommer kunna liksom ändra på det, men alltså inte just nu, men kanske i framtiden då såklart. Men videosarna kommer vara typ inte jättelånga som de brukar vara. Och ja, det är så det är. Nej. You're fucked, mate. Jag kan inte röra mig, fötterna, så. Oh, now we're talking. Oh, jag gick in i first person, vet du hur äckligt det är? Va? Kolla, ser du nice det ser ut? Oh! Nej, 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 nej! Holy, nej! Oh. What? Men... jag dog inte! Oh, men jag fick inte checkpointen. Jag har varit bort en månad. Sorry för det. Sorry. Vad fan? Vad ser du? Ajajaj. Holy nej. Så videorna kommer vara lite kortare som jag sa. Och sorry för det. Ni som gillar längre videos, men ni som gillar mer redigerade videos, så kommer det vara lite bättre, för att jag kommer försöka redigera, klippa lite mer och sådär. Så ja. Nej, du klarar det nu. Holy shit guys. Nej, jag flyger inte tillräckligt långt. Jo. Oh my god. Kolla ovanifrån, det är mycket enklare. Okej, nu tror jag att jag fick hur mycket mer FPS som helst, för att det känns verkligen i så. Jag är skitnära målet. Okay, stanna. Oh my god. Yes, getting the win. Så. Ja. Så, jag vet inte var starten är någonstans, men... Du står precis framför mig. Oh my god, ljudet försvann för mig. Going on the inside. Inside, outside. Great turn. What the fuck? Vad hände? Du flög på min skärm. Oof, great jump. Great jump, once again. He's coming down here. This direction is grey. Jag ska köra first person, vet du hur nice det är? Oculus Rift. Det är inte värt att skaffa det bara för att köra. Ah! Jag kör rakt in i en kaktus. Ska man upp där? Nej! Are you kidding me, mate? Ja, just det. Man har ju boost. Jag glömde att det fanns boost. Jag skulle inte ha sagt. Vad fan? It doesn't fucking work. It doesn't fucking work. Klarar du det? Nej! Yes! Oh my yes! God, yes! Här. Kom in. Come on! Fan. Alltså nice. Du klarar det ju för fan. Vänta, hur ska man klara hela vägen? Yes, ramla inte ner. Ja! Ja, du är tvungen att ta checkpointen, vet du va? Nice. Men hur ska man klara hela vägen? Det är inte vatten. Jo, det är man, alltså om det är en liten vattenpöl kan man köra ju. Bara det behöver bara vara en vattenpöl så kan man köra. Oh yeah! Flying. We're flying. Kolla här. Kom igen! Där! Nej. Kolla vattenpölen! Yes! Vattenpölen? Nej, vattenpölen! Ser du? Man... oh! Jag kommer... alltså, det är jävligt läskigt, men... det är som heter Pata. Alltså, jag kommer fastna, så det är lugnt, men... yes! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ah yeah! Ah yeah! Ah yeah! Hi! Jo! Vadå? Jo! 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 Jag vet inte om jag laggar, men jag kanske gör det. Den här svänger nog bra. What the fuck! Oh, jag var så nära på att åka ut så det inte är sant. Okej, så. Alltså, den som gjorde det är ganska smart. Det är jävligt bra gjort, racer. Bra idé. Kom igen! Are you kidding me? Are you kidding me? Jag glider bara fram. Nej, kör på det hoppet i mitten. Annars,
Kör på det i mitten, annars kommer du inte hamna någonstans. Jävlar vad nice, jag har aldrig kört så här här inne i stan med denna. Då det här är cool. Den åker as långsamt. Nej, vet, men det är bara för det inte är någon under så här. Det är inget vatten typ. Mm. Det är bara massa smutsvatten. Mm. Och smuts. Tänk så här, det där som åker ut på så här, kanten där. Det är så här, någons piss eller någons bajs. Va? Vad menar du by that? Liksom. Nej! Ja! Det hade varit asfullt om det hade landat såhär i mitten och typ fastnat. Mm. Det var det jag försökte avoida. Jag kommer typ göra det. Gör det. Men... Du kan fortfarande köra! Oh, what the fuck? Är det en bil eller? Den här styr inte så jättebra. Som vad säger du? Den... Spyr? Ja, alltså den svänger inte så bra. Spränger? Styr? Spyr? Vad snabbt? Spyr inte så bra. Styr? Ja. Men nice. Jo, det är nog bra på det. Jag har nog bra. Drifting around this corner like a bow. Det där var nog bra. Det var nog bra. Oj. Nej. Yes. Come on guys. No. Oh, right. Woo. We are going down the street in Massifo. Ugh!